Den ukrainska armén har återtagit Charkiv och tryckt tillbaka de ryska styrkorna, det rapporterar AFP. Och bilder från staden visar strider och övergivna militärfordon, och det är väldigt mycket militär aktivitet i staden. Den ryska armén har stött på väldigt mycket motstånd i landet, och så här säger Rysslandskännaren Malcolm Dexelius, som var med oss här tidigare, om varför det är så. Jag tror att det beror på motivation. Alltså han har svårt. De soldater som går in är inte stridsvana från den ryska sidan, även om man föreställer sig det. Ryssland har inte slagits utomlands med marktrupper särskilt mycket, utan det här är huvudsakligen vanliga rekryter som strider. De är utbildade, men de har inte mött den här typen av motstånd. Ukraina å sin sida har äldre utrustning, men är dels mer stridsvana, särskilt de som har slagits ner i östra hörnet, och dels så är de extremt motiverade för det de gör. Och så kan de terrängen bättre än ryssarna förstås. President Zelensky har tidigare uppmanat alla som vill komma att strida med Ukraina att göra det. Och vi pratade tidigare här med Stanislav, han är en Kievbo, och han menar på att landet behöver hjälp. We need help. We need help. Not only sanctions, not only words and we just need like the military help. Wait a minute. We can hear some sirens or yes, sound alarms somewhere. Now we cannot get out of our houses. Only in case of airstrike, we need to go down and go to shelter. So now we're checking this news, all these reports, and we staying at home because we cannot get out of our houses until tomorrow 8 a.m. Mm. Det är fortsatt allvarligt läge i Europa, och just nu så förbereds det för stängning i luftrummet här över Sverige vad det gäller ryska flygplan, och flera EU-länder har redan stängt eller kommer att stänga. Och klockan 18.00 ikväll så kommer vår statsminister Magdalena Andersson att hålla en pressträff och berätta mer om vad som händer just nu. Håll er uppdaterade, och vi är på Aftonbladet, vi kommer naturligtvis att sända den. Jag tackar så länge här ifrån studion, och jag säger på återseende.